handbromsarna. Kolla lagt handbromsen. Till båt, till bilen. Handbroms till bilen, ja. På den lyfter du. En timme senare. Snask. Ja. Den här baken. Det är bra att du är hit. Kom hit. Är du beredd? Jag pressar upp den här. Eller? Ja. Bra! Såja! Helvete! Jävla bra! Ja! Håll upp den. Jag tror jag satt i botten. Ta bort den snabbt. Snabbt. Bra. 97. Gäddfiske är inte för små flickor, endast för robusta flickor och robusta män. Vi har letat efter fisk i det här partiet. Två så mjukt, en så hårt. 97 var den. På en gator-jörk, yellow perch, svalde hela betet på en gång. Så vi fick klippa krokarna. Fantastisk fisk. Får ni gå tillbaka? Exakt där är den skit. Perfekt. Då har vi Jörkolainen, grabbar. Jörkolainen! Jag trodde aldrig den skulle leverera. Centimeter. 106 centimeter. Den andra fisken.
Den andra fisken var lätt 110 som vi tappade. Alla dagar i veckan 110. Här är en fin fisk, den är kanske 6 kilo. Fin, jättefin kondition på den här fisken. Men vad har du att säga om din hovning då, som brorsan var mindre nöjd med? Hovningen är ju alltid det kritiska momentet. Det är vid hovningen som många förhållanden och vänskaper går i kras. Det är helt klart då. Ja. Men det är, alltså, det är extremt tragiskt på en fin fisk som det här var. Ja. Men det händer. Hoven var inte utvecklad. Vi har inte haft så mycket fisk, så ingen har tagit ut hoven. Fisken hoppade 2 gånger och gjorde 3-4 rusningar. Alltså, det är ångestsituation. Det ska inte hända igen. Ja, vad ska vi säga om detta? När vi hade käkat frukost så kände vi att vi inte riktigt... Vi kände att någonting var fel, helt ärligt. Och när vi kom till båten så märkte vi att vår lilla väska där vi har båten till motorn, alltså motorspärr, alltså allting, elmotorkontroller, talonkontroller, allting ligger i den väskan. Den är gone. Det enda vi kan tänka är att igår när vi packade ut båten så har vi antagligen lagt den lilla väskan, det är en liten svart necessärväska, att vi har lagt den på bryggan och så har vi glömt kvar den. Och så har antagligen någon tagit den och inte lämnat in den eller någonting, vi vet inte. Vi har varit runt shoppingcenter, vi har varit inne på Willys som ligger här bredvid. Vi har varit runt hotellen, vi har snackat med tävlingsledningen, ingen har sett till den jävla väskan. Så att slarvigt av oss, men också en jävla otur att ingen, och det var fullt med folk när vi lämnade båten, så det är jättemärkligt. Men oavsett, det var det. Vi ger inte upp i alla fall. Vi har laddat hem en app på telefonen där vi kan styra elmotorn. Vi kan ju såklart inte köra motorn, så vi kommer inte ut där vi ville fiska, men vi får hålla oss i hamnarna. Och här är sjukt mycket stora fisk av stora stim av löja. Så, och vi ser på lodet att det går gäddor under, så att vi hoppas att vi kan lura upp någon och uppgradera oss lite. Sen får vi se hur det går. Det är bara att kriga. Vi ger inte upp i alla fall, och vi krigar till sista sekund. Vi åkte ut från hamnen. Vi har ju bara en motor, som sagt. Ingen motor. Och vi har kommit ut till ett grundområde. Mycket vass, lite sten, fina strukturer. Det är typ området som är precis efter hamnen. Så att, och vi ser faktiskt några båtar som står här, så att där är det folk som fiskar. Men rent generellt vad vi upplever så kan det vara potentiellt ett schysst område att fiska på. Och det är också det enda området vi kan fiska på. Så vi kommer att beta av detta, finslipa hela området och förhoppningsvis uppgradera oss. Vi får se hur det går. Efter att vi inte har varit våra nycklar så fick vi åka nästan en halv timme med elmotor konstant ut här till det här lilla området. Tyvärr så är det inte mycket att fiska på. Vi har fiskat på det vi kan och nu har vi en sån här liten plipp på elmotorn kvar. Och vi måste fortfarande åka in typ en timme för att komma till rampen. Och gör vi inte det så kan vi inte ens komma dit. Så vi måste avbryta. Vi kan inte göra det. Det är skittråkigt. Det enda mirakel är att vi kommer till bilen och ligger där, men då måste det 0.1%. Så att vi bugar, vi kommer tillbaka hårdare